Three stops. Och nu är det liksom bara slutet för. Kom igen. Fin slalom. Ja, först HD. Kostadlinjen. Också en kelpie som heter Kira. Springer med Caroline Haller. Från Svenska Kärnklubben. Bra Karo! Jobba nu! Och där hittade hon slalom. Bra Karo, jobba nu! Och nu är det lite upplopp och det är... Bra! Karo! Kortare än talen och fick till Kira, så hon tänkte det skulle gå fortare då. Jobba Karo! Ja, det är bra. In med i tunneln och upploppet. Here we go!